När vi bestämde att vi skulle göra den här turnén 2020, ja, vi bestämde lite tidigare, men vi bestämde att vi skulle göra den här turnén 2020, då var det med anledning att det då skulle vara 20 år sedan som vi släppte vår debutskiva och slog igenom. Det tyckte vi var en anledning då att göra en liten reunion. Men så vet vi alla vad som hände. Det kom en pandemi i vägen och vi fick skjuta upp till 2021 istället. Men vi var inte helt mordfallna för det. För 2021 så hade vi annat att fira. 2021 var nämligen 30 år sedan som bandet Ark bildades 1991 i Rotterdam. Sen vet ni hur det gick, det blev ingen turné 2021 heller. Nu skriver vi 2022, nu blev det då till slut! Frågan är ju bara exakt vad vi firar just i år. Det är lite oklart. Fast det slog mig faktiskt en sak nu här, precis när jag stod här och tänkte. Och det är att 2022 är det faktiskt exakt 20 år sedan som vi släppte en mycket speciell låt. En låt som väldigt snabbt kom att inta en väldigt speciell plats i bandets liv. Och i många andras liv också. En låt som genast kom att inta platsen som vår ständiga avslutningslåt. Den hade nämligen ett sånt bra tema för det. För den handlade om evig kärlek och eviga återseendet. Sådana grejer som är så härliga att prata om när man precis ska skiljas åt. Så varje kväll när vi spelar den här låten så sa jag innan den här låten: nu kommer vi spela vår sista låt och sen åker vi härifrån, men kallar ni så kommer vi! Och så sa jag varje kväll ända fram till den 16 september 2011 då vi spelar den här låten för sista gången som aktivt band på heltid. Och då sa jag inte så, utan jag sa: om ni kallar så kommer vår musik, inte vi, för vi kommer sluta vara ett aktivt band. Och så blev det. Och så gick det ett årtionde. Och under det årtiondet så insåg vi två saker. Det ena var att vår musik på något konstigt sätt levde vidare. Folk fortsatte lyssna på den. Den spelades på radio. Coverband fortsatte spela den på After Skis och After Beach och gud vet vad. Nya människor började lyssna på vår musik. Och sen insåg vi en annan sak. Att vi längtade efter varandra. Vi saknade varandra. Saknar att hänga ihop. Saknar att stå på scen tillsammans. Saknar att spela våra låtar för er. Så vi tänkte, ah, vad fan vi gör om reunion. Alltså den här gången var det en sak som vi inte visste. Och det var ju om ni ville. Så vi var tvungna att ta en chans. Kliva upp på högsta berget, svälja genansen, ta på oss våra guldoveraller och bara ropa ut i natten och hoppas på att någon skulle komma. Så när jag nu står här ikväll i den vackra, svala sensommarnatten i Malmö och ser Turning Torso och tona upp sig där i bakgrunden och ser 7000 underbara, vackra skåningar framför mig. Samt andra tillresta människor som också är vackra och underbara också. Då känner jag att mitt hjärta fylls med glädje och mina ögon fylls med tårar. För vet ni vad? Ni kunde ju inte ha kommit. Men ni kom. Ni kallade och ni kom. Så från djupet av mitt hjärta, tack. Och nu tycker jag vi alla lyfter händerna mot himlen och sjunger en sång om evig kärlek! Är ni med, Malmö?
otroligt vackert. Men jag har en fråga. Kan ni möjligtvis sjunga starkare? I need to sing this song.